Nu vill jag presentera en annan tjej för er som, ja, hon styr över webben för Melodifestivalen. Hon heter Klara Henry. Hur är läget, Klara? Hejsan! Alltså, det här är ju faktiskt första gången jag är med i Melodifestivalen. Där kom det lite kiss i trosan. Men det känns bra ändå, för vi är ju faktiskt i Malmö. Det var fest i torsdags. Alla som är något var ju där. Mahan Moin var där. Och Johio var där. Nu vet inte jag om detta kanske är lite hemligt. Johio gav mig sitt nummer. Jag tror att det var han i alla fall. Vänta lite. Hej och välkommen till Johios telefonsvarare. Ja, det var Johio. Alla artister har ju dessutom loger. Jag har fått en egen loge. Det enda som jag har att klaga på. Jag har inte fått någonting som stod i min rider. Det vill säga mina simpla krav. Var är mina gummiband? Och Sylvester, du har 4 rosa gem i din loge. De 4 rosa gemen som fanns i min loge, de är mystiskt försvunna. Sylle. Nor, got my back. You bet, sister. Tack för det, Klara Henry.